Maskering. Oj, Jesus. Det är jobbigt att förklara. Principen för vad maskering i det här fallet är för något är att du arbetar med två separata bilder. Du placerar den ena bilden under den andra. Och du maskerar av delar av bilden ovanpå så att delar av bilden under kan skina igenom. På det här viset kan du åstadkomma effekter så som exempelvis att du tycks fördubbla en aktör. Om aktören står på två olika ställen i den här bilden så kan du få det se ut som att aktören står på två olika platser samtidigt i en enda bild. Ja, jag hoppas att det där underlättade förståelsen av det hela för er någorlunda i alla fall. Jag hoppas nu på att kunna demonstrera den här effekten för er i dagens avsnitt. Men tills vidare önskar Kulturlaget er en fortsatt trevlig jul. Please, sit down. Well, well, well. Why am I not surprised? You know Rodolfo? Oh, we've met all right. I think I owe you a bullet. You know, you're trying to pick a fight or something. No, no, we're not here to fight. Speak for yourself, Nico. I've got a score to settle with this one. This is a joke. You don't want to be picking a fight with me, mate. Oh, I think I do. No, you don't, you silly nob. I'll have you know. I work for some of the pinkest crime lords in the East London area. You pick a fight with me, and I'll show you what the boys back home used to call me Roddy Bloodsnout. Rodolfo, please, be a good boy. Nah, see, now I'm proper pissed. I haven't been this insulted in days. I suggest you put your hands up, you sorry sod. I'm feeling real festive, see? So how about I decorate that pretty face with a brand new shiner?